Okej, så där, nu har jag då precis sminkat klart mig. Ja, jag har också lagat lite smink som jag ska ta med för att ja, alltså som den där festen då, eller insparken, är först 9:30 idag och jag sminkar mig nu och klockan är liksom 11, så att det kommer hinna bli skit innan det, så därför har jag med lite concealer och puder och bronzer och sånt där. Men ja, men nu, alltså som jag ska också till Ellen nu och hjälpa henne hit nå så här kläder tills ikväll, för att vi ska, alltså det är såhär rocktema. Men nu så tänkte jag gå i duschen och liksom bara tvätta kroppen, för att jag ska ju fixa håret så att då tvättar hon det där, så att okej, så där, nu tänkte jag öppna ett paket bara. Jag har varit i duschen nu och så jag har bara lagt på mig en t-skjorta, så den här tänker jag att jag har på mig nu när jag får till frissan i alla fall, för jag ska ha med massa ombyteskläder, för jag och Ellen ska på photoshoot sen, så att ja, jag ska ta med lite olika outfits. Men ja, men nu tänkte jag då öppna ett paket från Isle of Sweden. Så först har jag fått en sån här och sen ja. Och sen, oh my god, se vad fin låda. Wow. Okej, sådär. Oh. Shit, se vad snyggt. Alltså, shit snygg. Ja, så här ser den då ut. Och den här så ska jag ta lite bilder med idag. Jag ska lägga upp på Instagram ett samarbete med den här då. Ja, men nu så är klockan typ 12 tror jag, och 12 så hade jag tänkt att jag ska vara vid Ellen. Ja, den är till och med 20 före. Så att jag måste verkligen rappa på nu och bara packa ihop allt och sen så ta lakan. Och sen så ska jag ner och äta någonting snabbt och sen så får jag till Ellen. Okej, här har jag mina grejer då. Och nu så ska jag börja fara till Ellen då. Så jag har bara på mig nu mina mopokläder. Så jag inte fryser ihjäl. Okej, så där, nu är klockan 12:36 och jag kom då precis hit till moppaparkeringen. Jag var ju till Ellen, men hon det henne hade redan sittit ut vad hon ska ha, eller hon hittade någonting hon ska ha på sig, så att då kunde jag fara direkt. Så att ja, nu är jag då 25 minuter för tidig här. Men och ja, jag ska äta en sån här yoghurt A+ och sen så ska jag fara. Så jag ska bara nu sitta här på moppan och typ vara på hotellet. Helst. Men se! Vilket sammanträffande. Hitta henne. Du sa inte på mig någonting och så vad heter det, vinkade jag dig, så kollade du bara ner i marken, så tänkte jag som köp på dig så du ska märka. Jag vet, för att alltså, jag satt ju där och åt liksom mat då. Och sen så det hände, så hörde jag ju att någon skulle komma då. Och sen jag bara, nej, ingen ögonkontakt. Jag vill inte stå här och liksom så här ät mat. Och sen så ja, och sen så bara ser jag hur jäveln kommer på mig och jag bara, men vad fan. Och så ser jag det, så det var lugnt. Men nu så ska du jag ska köpa mat och så ska jag till frysen. Yes. Ja. Åh gud, min hoppare passar inte till det här. Men alltså, nåja. Nu är det som så här, det var balayage. Så att man ser väl här typ. Jo. Men jag kan visa sen bättre sen senare. Men nu är jag i alla fall, alltså nu älskar jag verkligen färgen. Det ser så jävla bra ut. Och jag köpte också ett silvershampoo. Okej, så där, nu är klockan 15:20 och ja, jag har precis kommit till lägenheten då. Men nu tänkte jag i alla fall visa mitt hår och alltså först tyckte jag inte så jättestor skillnad ut, men alltså nu ser jag ju nog. Alltså, oh my god. Alltså ni ser ju jävla som så här mer balayage, alltså som är ljusare i topparna. Så att det är shit snyggt. Alltså jag älskar när det är som så här, först är det som slingat, men sen är det också ännu ljusare i topparna. Alltså I really like this. Så här i vässan tyckte jag det var visa ganska bra. Lockarna är fortfarande kvar här. Här har de börjat få bort den. Så det kommer definitivt inte vara lockigt någon mer sen ikväll. Men, nåja. Nu tror jag ni ser.
Men jag är skitnöjd i alla fall. Alltså, oh my god. Men ja, så nu så ska jag bara byta om snabbt till en av mina outfits. Alltså, jag vet inte vilken det blir. Jag köpte också ett silvershampoo. Det här köpte jag. Det kostar 15 euro. Och just det, mitt hår kostar 70 euro. Så att, shit bra. Och sen så fick jag också 4 stycken sån här tester. Liss Perfect Mask. Med kaviar. Jag vet inte, den här. Sen så fick jag ett shampoo. Eller 2 stycken shampoon. Sån här. Reconstructor shampoo. Ja, det jag tar. Och sen ännu en mask. Så shit smält också. Så allt det här blev då 85 euro. Så det var, alltså det var shit bra. Men ja, nu så ska jag bara byta om från det här. Nu har jag bara haft på mig en t-skjorta från Gant. Och sen så har jag bara haft på mig ett par sån här flowiga byxor. Ni ser liksom det här materialet. Så ett par shit sköna såna byxor. Så ja, men nu så ska jag bara snabbt byta om. Jag måste försöka få tag på Ellen. Jag har försökt ringa henne men hon svarar inte. Så att ja, men jag ska försöka få tag på henne och så ser vi sen. When I call him on the telephone and tell him that I'm all alone. Nu är jag här med. Nu, vad ska vi göra nu? Har du ätit nu? Nej. Ja, okej, bra. Vi ska veta sen. Jag vet, jag sa det. Men vi ska ju ta bilden. Mm, det måste vi göra. Men jag tänker, ska vi gå och ta dit till den där till med lövbilderna nu då? Ja. Ska vi göra det? Mm. Då tänker jag att jag tar mig, jag har den där dressen och så har jag ovenibusen. Ja. Åh, nej men gud, bra. Ja, så den så ska vi få, alltså jag såg där vid typ skolan. Ja. Där vi övade, så att där var det bäst vad. Men det är ju långt. Men inte det så långt. Nej, inte det är så långt, men det tar ju ett tag. Du kan filma runt mitt hår nu. Nu är klockan också. 16.30. Nej, inte nu. 16.29. Okej, okay. Jag är flur. Jag ska... Mm. Du måste ställa på matta för jag kan inte gå runt dig. Ska jag ställa mig på matta? Ja, stå alltså, still. Så här. Nej, nu blir ljuset konstigt för du måste gå på den här andra mattan. Ja. Aj, gud. Hon tror att Gabriella redan har gjort det här en gång, men... Men jag vill också göra det en gång. Ja. Men alltså, jävlar i min hatt säger jag bara. Ja, det var nog bra val ändå att jag... Jo. Där jag är. Okej, jag svänger om. Okej. Nu kör vi våra outfit. Nåja, jag har en sån här klänning. Som är så här stickad. Från Loppis. Och sen så har jag en bag, en väska från Gina, bälte från New Yorker och sen har jag boots, overknee boots från din sko. Okej, okay, och din outfit. Gud, jag minns inte. Jag vet inte, den är från Loppis i alla fall. Det är ju så här. Mm. Sen jeans från Gina, alltså gud, den är typ skrunkol. Alltså skorna vet jag, alltså jag har ingen aning. She gets long in them. I alla fall. Det är jävligt långt. Vi är typ nästan lika långt egentligen. Herregud. Nåja! Nu har vi då haft photoshoot här. Här är vår masterbakgrund. Nej. Det gick ändå snabbt. Jo. Jo, vi brukar typ stå timmar. Ja. Men nu ska vi tillbaka. Ja, vi ska till butiken och köpa lite grejer. Ja. Mm. Så vi ska väl köpa mat. Det ska vi göra. Gick vi då? Ja. Anna! Hallå! Okej, så det är nu. Nu är vi här. Jag ska beställa sushi och jag ska ta en firecracker och en California. Och du ska ta en firecracker. Ja, och sen tror jag tar någon av den. Ja. Okej, så det. Nu sitter vi här vid här i Revel Center och väntar på Martin. Ja, okej. Okay. Ska du visa vad ska visa? Du ska visa hal på vad vi har köpt. Vi var ute i City Market just. Där är jag. Jag köpte bara 2 grejer men nu har vi hal på henne. Ja. Jag köpte sån här. Kostar det 4 euro? Jo, det måste jag gjort det. Typ.
Herregud. Jag vet, kanske det är citron. Citron. Att det är maskone. Ja. Så, men vi hittar ett par shots glas. Men vi får en via alkohol och te. Ja. Men nu borde vi ha maten. Maten borde vara klar om 3 minuter. Så. Jo. Nåja. Vitt och vad gott det. Alltså senast jag bad efter mer soja fick jag en hel burk full med soja, men nu glömmer de alltid, eller så är det där mycket soja enligt dig. What the fuck dude. Nåja, men nu är vi i alla fall hem och klockan är, vad fan är den? 4:06. Ja, yeah. Och nu ska jag byta om till mina andra outfit, för jag ska ta bilder här till det samarbete, för att här är det ganska bra så här. Okej, nu har vi haft photoshoot med mitt samarbete, G. Och jag tänkte bara visa snabbt mina outfit. Så jag har först en sån här teddy-tröja som jag köpt från Gina. Som är så här, alltså man kan ju hålla längre ner, men jag har valt att ha den lite mer upp. Och sen har jag ett par leder typ ish leggings jeans. Nej, det är leggings. Ja, från H&M. Och sen har jag ett bälte från New Yorker. Och sen har jag ett halsband från New Yorker. Och lite ringar därifrån också. Så ja, det var outfiten. Men jag ska byta nu när vi ska prata i skolan. Men den här ska jag ha nu i alla fall när vi äter. Okej, men nu vill vi bara säga att det här kommande nu kommer innehålla alkohol. Så. Sluta kolla om du tycker att det är olämpligt eller bli triggad av det. Men om ni vill se det så syns vi i nästa video. Bye bye till er. Men resten, nu kör vi! Nu så ska vi då käka och vi har lite sushi. Jag visade redan liksom vad vi köpt, men det var nog, vad fan var det? Firecracker, och så hade du avokado och jag hade California. Ja. Och så tar vi en. Sån här. Långkaro. Så Ellen har fixat sojakopparna. Nåja, så let's go. Och så lägger vi på lite Filis musik nu. Nåja. Nåja, okej, nu så ska vi köra beer pong. Eller beer pong med långkos. Ja, Alec och långkos. Okej, när vi tänker att vi tar det här istället. Okej, så vi har... Oj, massiva. Oj, jävlar. Okej, så att vi har nu de här kopparna som vi köpt idag. Och sen så, alltså vi tänkte inte ens på att vi inte har någon boll. Så att vi får ta de här sojafiskarna nu. Så vi tar en sån och bara kastar. Men gud, flyget folk kan inte ge fall om det är sån där stor grej då. Jag vet. Alltså, ni har blivit oroliga. Ja! Nåja, vi tar den här istället. Okej, det borde vara light fight. Om inte man har någon boll ska man ta aluminiumfolie och så knöpplar man ihop det. Men, vad är det för att fungera? Nej, trycker det. Så det här är perfekt, ja. Det är ju du, dina vänner pratar när du ignorerar text. Vad är det här för någonting? Shalalalalala. Det ska lägga upp lite glas. Okej, så det nu ska vi börja far. Och alltså, jag tänkte bara visa nu snabbt hur vi har lyckats, alltså, fucka upp den här lägenheten. Alltså, ser ni vad fan har hänt här? Nåja, men nu så ska... Vänta, jag ska visa min outfit, det har jag inte gjort. Ja, men det här är i alla fall dagens outfit, så jag har en... Det är dagens tredje outfit. Men... Ja, tredje outfit, men kvällens outfit. Mm. Så jag har en så här see-through och så har jag en bikini övre del under. Men alltså, för att jag tänker att spets passar inte, alltså då ser det som för fint ut. Och sen har jag de här samma byxorna, bälte från New Yorker och läderjacka från H&M. Och sen du då?
Ja, jag har jeans från Gina, vi köpte det idag. Ja, just det. Vi ska ta photoshoot. Just det. En tröja från New Yorker och sen en jacka från H&M. Ja, ja. Så, ja, men nu är klockan så mycket som typ 8 eller något sånt där. Men så jag och Ellen ska bryffa mot Fatemas för att vi ska få dit på förfest då. Och sen tar vi taxin in till festen. Hallå! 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 Ja, ja. Ja, du måste laga här. Ja, jag har den som är tröja. Okej, vänt. Okej, så det är nu vi har vinn på temat. Versema. Med laddare. Ah! Oh my god! Nu shotar vi. 1, 2, 3. Alltså, ringdes Ronnys direktör så skickade han oss med att vi kommer vara på TV. Och det här videon. Alltså. Vi kommer! Oh my god! Oh my god! Sifron och det kommer backstage! This girls are coming great! Jag tycker inte om norsk musik! Vad sa du? Vad? Säg du älskar! 4, 6, 8, 10 klunkar, 12 klunkar. Men allt är klunkar. Har du sagt? Nej, precis 1935. Varför är inte jag en vlogger? 1955. Du är pussig om du inte vågar. Hörni, visst är den pussig om han inte vågar 1955? Ja. Ni nickar på Hovo, ni nickar. Jag var på YouTube, vet du en pussig? Simon vågar nu, men Vicko vågar inte. Till och med Svennen vågar. 1995! Fatema. Ja, jag gillar chips, ja. Ja, han har lagt det. Hur stänger man av det här? Klicka där igen, tror jag.